Känner du dig redo för att dela ditt material på Malmö Della? Tack! Det tar vi tacksamt emot. Genom att du delar ditt professionella material hjälper du otaliga andra kollegor i Sverige som kan inspireras av det. För att kunna dela måste du vara anställd av Malmö stad. Malmö Della är byggt för att känna igen atskolamalmöse at konto och det är med den du loggar in. Första gången du ska logga in skriver du login i sökfältet och trycker sedan på Google-rutan. Det svarta fältet som nu dykt upp betyder att du har tillgång till backenden av Malmodeller, det vill säga den delen där du kan börja lägga upp ditt material. Tryck på Malmodeller. Du kommer nu till backenden där du kan skapa ett arbetsområde eller en resurs. Ett arbetsområde är ett större material där du handleder dina kollegor från A till Ö. I den ingår en övergripande presentation, en pedagogisk planering, olika lektioner och moment och elevinstruktioner. En resurs kan däremot vara precis vad du vill. Det kan vara en enskild lektion, en handled länksamling, en övning eller ett presenterat verktyg. Vad som helst som en pedagogkollega kan ha nytta av i sin vardag. Av erfarenhet vet vi att det är lättare att börja dela en resurs så att man kan lära känna plattformen lite först. Innan du sätter igång är det bra att läsa igenom ett antal olika resurser och arbetsområde. Se hur andra har gjort. På så sätt får du tips kring struktur, anslag och nivån av handledning. Tänk även på att man modellar inte i en faktabank eller ett läromedel, utan att handledningen av ditt pedagogiska material alltid är i fokus. Du ska med andra ord inte lägga upp ett dokument utan att också förklara hur och varför du valt att arbeta med det. Tänk även på att dokumentet måste vara ditt eget och inte vara upphovsrättsskyddat. När du är redo för att börja skapa en resurs eller ett arbetsområde kommer en juridisk text att dyka upp. Det är viktigt att du tar dig tiden att läsa igenom den. I kort så måste du medge att du är legitimerad lärare eller kommer att sampublicera med en legitimerad lärare, det materialet du lägger upp är korrekt, att det inte är upphovsrättsskyddat och att ditt material kommer att ligga under en Creative Commons-licens och att redaktionen har rätt att göra ändringar i ditt material vid behov. När du godkänt den juridiska texten är du framme i plattformens baksida där du lägger upp texten och materialet du vill dela. Resursen består i korthet av en rubrik, en introduktion, ett textfält och diverse andra fält som underlättar sökningen. Genom att läsa resursen Hur skapar jag en resurs i Malmö dela, kan du få mer detaljerad information. Ett arbetsområde består av flera olika delar. Arbetsområdet består i korthet av en övergripande presentation, en pedagogisk planering och ett antal lektioner som i sin tur består av ett flertal olika moment. Varje del består av en introduktion och sedan diverse textfält för att skriva praktiska instruktioner till både lärare och elever. Genom att läsa arbetsområdet Hur skapar jag ett arbetsområde i Malmö Della, kan du få mer detaljerad information. Observera att det är viktigt att du kommer ihåg att spara ofta när du arbetar med Malmö Della. Detta är inte en miljö som spar automatiskt. Om du vill komma i kontakt med redaktionen är vår mejladress malmo.della.malmo.se vi finns tillgängliga för att svara på frågor och kan erbjuda praktisk handledning för all pedagogisk personal. Tack än en gång för att du väljer att dela ditt material på Malmö dela.